Förstår folk som kollar ut då? Bianca Ingrosso som går med en stor bild på sig själv. Oh. Typiskt kändisbarn, tänker de. Säg någon nyhet som har hänt. Säg typ någonting med riksdagen eller något som har hänt. Jag är inte rätt person att säga något om riksdagen. Breaking news handlar om... Prata om någon som är partiledare. Fridolin. Mm. Och Isabella Lövin, det rimmade. Isabella Lövin och Gustav Fridolin. Fridolin. Bianca har ju inget bra minne. Jag minns inte. Gustav. Åh, Gustav och Isabella. Ja, så fort jag säger ett namn till henne. Fridolin. Fiolin. Så är det borta. Alltså jag tänkte ju, det spelar ingen roll om jag har tajta byxor, för jag ska ändå bara stå upp och göra en intervju. Men vad fan hände? Varsågod, var den fortsatta plats. Woohoo! Och så går jag fram och så 61 stolar. Vad fan ska jag sätta mig? Med artisten Remy Mirro, välkommen. Varsågod. Jag har förstått att du inte tänkte göra det. Så ser jag några namn och så bara, nej jag ser inte mitt namn. Så springer runt som en liten liksom kanin där. Mer av en föreställning. Ja, jag ska försöka göra något underhållande. Samtidigt som någon står och pratar om någon så här hjärnkirurgi. Och springer jag runt och bara... Aah! Alltså det där var den värsta sittningen gjort i hela mitt liv. Och sen så bara kom det så mycket folk så allt blev så trångt. Och jag fick sitta på en stol i 1 timme och 10 minuter. På en scen framför 100 journalister. I mina tajta byxor. Jag hade en tanke en gång att fråga grannarna om man fick höja deras golv. Lyfta upp deras golv så jag kunde höja mitt tak. Det hade varit något. Jag har inte frågat. Jag har förstått att det är en sjuk fråga. Det var lite så här porriga 70-talsrum. Det här rummet känns lite porrigt. Jag borde inte åka hit med dig. Helt fel åka hit med mig. Ja, men jag menar att det känns lite så här... Där skulle du sitta. Ja, men det här är ju till och med liksom... Alltså... Too much of anything. Jag vet inte vad du associerar till. En sexgunga heter det. Det var lite så här sexig känsla över hela... Lite så kinky över hela rummet. Då vet vi det. Om jag hookar upp med en portugis ikväll får du sova inne i badrummet. Jag tror inte du kommer ha sex någonsin igen. Men sluta nu. Sluta. Jag såg min senaste instabild. Den här. Min ananasväska. Alltså den är så fin. Nu har Bianca skrivit till mig här. My mother's new favorite bag. Och så har hon lagt ut 1000 skrattande gubbar. Då skrev hon. Men alltså mamma, du är mormor. Värre än mormor. Sluta prata skit om min ananasväska. Det är det fulaste jag sett, mamma. Nej, jo, jag håller med, Bianca. Alltså, mamma, det ser ut som typ en rolig så här, tablettask från 7-Eleven. Det är det värsta jag har sett, alltså. Nej, tänker ni. Jo, tänker jag. Det är dag jag blir en bimbo. Jag har ju en ganska solklar bild av hur jag tycker att min läpp ser ut. Oh my god. Och jag tycker att den ser ut... som en blygläpp. Du måste ju tänka på att när du gör en massa så här jobbiga övningar på alla fyra så står det ju någon människa bakom och tittar rakt in i ditt anus. Och det vill man ju inte. Jag tittade faktiskt rakt in i en annan människas anus. Och det var ingen rolig syn. Alltså mamma när jag kom var lite som ett så här, som när man är liten och får över sin första bästis. Och bara, här är mitt rum, och här är mina papper, och här är min kudde. Lite så var hon nu. Alltså jag och Benjamin hade ju två lekar som vi alltid lekte. Det var servitris eller att vi hade ett program. Bianca Show. Alltså så här höll vi på hela tiden när vi var små. När du var... Nej, vet du vad? Det här var för mycket nu då. Nej, du gör inte det där. Vi ska till äventyrsbanan i Nacka! Woohoo! Alltså mammas min när jag sa hinderbana! Det var verkligen... Äventyrsbana! Äventyrsbana! Det är jätteroligt. Ah, hon vill inte. Jag såg det rätt in. Jag såg det djupt in i hennes själ. Hon bara... Hon fick sin Dracula-min. Gud, men berätta, vad gör man där? Det kommer du få se. Alltså jag tyckte, i mitt huvud så sa hon äventyrsbad i Nacka. Och jag bara... Nej men alltså på riktigt, ska jag gå runt i bad direkt bland massa människor och bli filmad och åka sån här vattenrutschkana? Det är inte min grej. Jag borde lyssna till vad hon sa, va? Vad mamma sa? Vad hon sa? Vad mamma sa? Ligger
du på golvet och skrattar så mycket? Dåligt. Helvete. Åh, oh, jag älskar Sofia. Det var bland det roligaste jag har hört. Jag älskar det sista. Mamma sa. Du, ursäkta mig, du lät precis lika fånig du. Ja, ja, ja. Det är jättebra. Alltså, hon bara, hon kör det. Sjöhön är skål! Bra, skitbra, det låter så bra. Ja, det var så stelt. Det var så stelt. Vad kul att det... Alltså... Det var det sjukaste. Det är som att någon hade lagt i sömnpiller i dem. Jag förstod ingenting. Det här är Alice. Medelåldern här idag var ju cirka 7 år. Du är alkoholist, det är jättekul. Och deras gamla morsor, de var typ 40 liksom. Jag måste rapa. Är det mig man hör andas? Ja! Åh, det var så fel. Det var så fel på det. Har du fått ligga den här veckan? Ja. Du? Yes. Kapa. Kapa nu. Kom. Du? Ja. Du? Ja. Snyggt. Bra. Ja, då har vi klarat av det. Bra. Fan. Ska vi se. Alltså jag var jättenervös när jag skulle gå ut med det här för att jag har lagt ner så mycket tid och energi i det här. Och sen så släpper jag liksom datafodral. Alltså jag kan tänka mig att folk bara... Inte så många likes än. 4000 likes. Va? På vad? 3 minuter. På 3 minuter 4000 likes. Okej, okay, då kommenterar jag. Gör om. Skål för Bianca Bajas, eller vad heter ditt datamärke? Bajas Bianca. Är det för mamma? Jo, men vad heter den då? Alltså, vad heter min platta? Identification. Ja, det kan man. Datafodralen är väl ändå inte att jämföra med en hel skiva eller en hel show. Det kan man inte säga. Men datafodralen är ju inte... Det är ju inte din bebis. Nej, det är det inte. Du kommer göra större stordåt. Det här är det sämsta talet. Du skulle ju bara välja en grej. Alltså, får jag välja en grej som är stolt över henne? Så väljer jag inte datafodralen. Nej, men säg inte. Säga vad du inte ska välja. Du ska bara välja någon. Ja, inte nog att jag blev ett dumpad. Du sitter och trycker ner hela mitt varumärke i sista 2018s tal. Hej allihopa. Tyckte ni om detta klipp? Ja, klart de gjorde. Ja, det är klart att de gjorde. Då får ni inte glömma heller att prenumerera på Kanal 5s YouTube-kanal. Mm. Och det gör ni här nere. Och vill ni se hela avsnitt av Wahlgrens värld så kan ni gå in på dplay.se genom att klicka där. Där nere. Klicka där. Och ni gör det bara. Hejdå. Hejdå.